Benjamin Kockman, målvakt och lagkapten i Lindö FF. Ni får stryk med 2-0 mot AFK Linköping. Vad säger du om det? Ja, det känns för jävligt att få stryk i en final, men det känns som alla gjorde sitt bästa och får ta oss kragen och kämpa vidare till nästa match. Vad är det som gör att ni får stryk, tycker du? Är det några speciella detaljer, tycker du, eller är det, vad kan det vara? Passningsspelet satt inte riktigt idag och ja, det kändes bara inte som det var vår dag. Vi var underdogs helt enkelt hela matchen. Mm. Fast till slutet kom vi kapp lite. Och som sagt, hade vi spelat så som vi gjorde i slutet hela matchen, tror jag det hade blivit en helt annan match. Mm. Och hur var det från din horisont som målvakt där längst bak? Hur tyckte du det såg ut? AF kom igenom lite vårt försvar, lite för mycket. Men framåt så... Vi kunde gjort absolut mycket bättre, men... Ja, annars tycker jag vi kämpade på bra. Mm. Du är ändå kanske nöjd med insatsen här. Ni gjorde så gott som ni kunde, helt enkelt. Kunde ni gjort något annorlunda som du känner? Det är lite svårt att komma igenom här längst upp och sådär. Så att, Det offensiva spelet och passningar tycker jag skulle ge en stor fördel. Nu får du ta emot en silvermedalj i alla fall. Ja. Det är inte så dåligt. Nej. Tack så mycket.